Jag heter Lars-Gunnar Liljestrand från föreningen Afghanistan Solidaritet. Sveriges deltagande i kriget i Afghanistan ska utredas, en utredning är tillsatt av regeringen. Det ligger ett tungt ansvar på den här utredningen att ta fram sanningen om kriget. Det här är ett krig som har omgärdats av hemlighetsmakeri från början när Sverige gick med 2002 och alla krigsinsatser Sverige gjort är sekretessbelagda. Det här är alltså det största kriget som Sverige varit med i då sedan Napoleonkrigen i början på 1800-talet. Och det är den avgjort största insatsen för det svenska försvaret under hela den här perioden. Många har efterlyst en granskning redan tidigare. För flera år sedan tog Thage Peterson ett krav på en vitbok. Stockholms arbetarkommun motionerade om en vitbok till Socialdemokratiska partikongressen 2013. Den motionen föredrogs av Margret Theorin som fick kongressen med sig på kravet på en vitbok. Svenska Afghanistankommittén har krävt en oberoende granskning av kriget. Föreningen Afghanistans solidaritet krävt lika så och många kritiker av kriget. Det här fick den då nytillträdda försvarsministern Peter Hultqvist 2014 att i en debattartikel idag i Svenska Dagbladet gå till mötes de här kraven. Och han sa tidigare utfäste som att göra en så kallad vitbok ska verkställas. Sen gick det 8 månader innan ett helt nytt beslut kom. Det var den 9 juli förra året som meddelade regeringen att man hade tillsatt en statlig enmansutredning. Uppgiften gick till Tone Tingsgård som var tidigare ledamot av försvarsutskottet och som själv varit med och tagit besluten om Sverige. Hur den här omsvängningen gick till det är inte känt. Uppenbarligen fördes ansvaret över från till UD från försvarsdepartementet. Även om sedan direktiven till utredningen underskrivna både Margot Wallström och Peter Hultqvist. Det blev nu en tjänstemannautredning istället för en oberoende kommission. Direktiven den här utredningen har väldigt allmänt hållit. Man ska undersöka mål, måluppfyllelse, kostnader, vad Sverige har gjort, resultaten, inverkan på afghanska samhället och så vidare. Egentligen inga begränsningar som den här utredningen har, annat än att granska kriget under från 2002 till 2014. Självklart fanns det då en oro hos många för att det här kunde bli en politiserad utredning som skulle undvika känsliga frågor. För att försöka få en så djupgående granskning som möjligt skrev 27 kända opinionsbildare ett öppet brev till utredningen med en rad frågor om kriget som måste utredas. Föreningen Afghanistan Solidaritet tog fram en egen vitbok. Den finns där ute, den som vill skaffa den. Och flera andra ställde också krav med konkreta frågor till utredningen. Jag blev i februari år inbjuden till den här utredningen för ett samtal om våra frågor. Dels det här öppna brevet och dels föreningen Afghanistankommitténs solidaritets egen vitbok. Jag fick bekräftat då att utredningen sa att man läste att det här noggrant. Man hade inga frågor, krävde inga ytterligare förklaringar kring frågorna. Och man underströk på direkt fråga från mig att ingen av de här frågorna var uteslutna för kommissionen att utredningen att ta upp utifrån direktiven. På ett möte i ABF i Stockholm i april så frågades den här utredaren på Tingsgård ut av Pierre Schori om granskningen. Pierre Schori sa då att nu ska en stackars utredare ta reda på allt som gjorts under 15 år som borde varit politikernas uppgift att informera folket om. Jag tycker det är riktigt. Egentligen, man ska ju inte skjuta på den här med Tingsgård, utan det är ju naturligtvis de politiskt ansvariga. Tingsgård fick också frågan på det mötet om
vilka var målen för den svenska insatsen? Hon kunde inte svara på det. Hon sa att det återstod att granska. Och man tycker då att en så central fråga som målen för det här kriget borde kunna besvaras av utredningen efter 7 månader. Men den här frågan är kontroversiell naturligtvis. Den är oerhört kontroversiell. Det är själva kärnfrågan. Regeringen har ju varit mycket otydliga i ett kamp mot terrorism, kvinnors rättigheter, flickors skolgång, bekämpa korruption, bygga ett rättssamhälle och så vidare. Men en helt annan förklaring kom från Försvarshögskolan. Man förklarar att Sverige deltar i kriget för att kvalificera sig som en militär partner till USA och NATO i kommande militära operationer. Och det här talet om kvinnors rättigheter och skolor för flickor, det var till för att få kriget mer acceptabelt till svenska folket. Ingen svensk ansvarig politiker har velat kommentera det här, till skillnad från hur diskussionen gått i andra länder. Till exempel Tysklands tidigare förbundskansler Gerhard Schröder, han sagt att ja, Tyskland gick med i det här kriget av lojalitet med USA. Ja. Men sen måste man lägga till massa saker om kvinnors rättigheter och annat, annars kunde man inte få tyska folket med. Föregående talare tog upp, helt riktigt tycker jag, den här norska utredningen som kom i början av året. Det är alltså en mycket bra utredning. Det är en oberoende kommission som har granskat Norges krig i Afghanistan. På mig är en intryck av en mycket hederlig och objektiv utredning. Och precis som föregående talaren sa, man slog fast om målet. Det första och viktigaste målet i hela perioden var alliansdimensionen. Att stötta USA och bidra till att säkra NATOs relevans. Norge har varit en god allierad och uppnått det. Och det slår man fast mycket tydligt och noggrant. Det ligger alltså ett stort ansvar på den här svenska utredningen att visa de verkliga motiven för det här. Många riksrevisionsverket, Wilhelm Agrell har skrivit en bok om kriget, visar hur lite de svenska politikerna vet svenska folket veta om hur kriget genomfördes, NATOs roll framförallt. Svenska föreningen Afghanistan om solidaritet, vi skrev brev till Försvarsmakten och frågade vem bestämmer. Hur är kommandostrukturen för svenska insatser i Afghanistan? Och vi fick svaret att all operativ verksamhet som svenska insatser genomför styrs direkt av NATO. Svenska militären har inget eget operativt ansvar. Det här är alltså en oerhört hårt NATO-styrd krig. Det visar sig också när kriget trappades upp dramatiskt 2009 genom sådana här counterinsurgency-operationer då USA satte in ytterligare 30 000 man. Och de counterinsurgency gick ut på att säkra områden med militära medel och sen pacificera dem och vinna hearts and minds som heter. Och huvudaktiviteterna av den här counterinsurgency, det var nattliga räder i afghanska hem. Alltså det var ingen liten aktivitet, utan det var en av huvudaktiviteterna. Och Sverige deltog också, och svenska ISAF anpassade det och använde sig också utav de här nackliga vägarna, targeted killings. Och när man gör det så reser sig frågor direkt som kommer fram av kritiker internationellt. Begår man då brott, alltså utomrättsligt dödande? Stor risk är att man gör det. Man går in på natten och med skjutsara vatten och ska ta om hand eller döda en speciell person som är där med sin familj. Och det är viktigt att också den svenska utredningen tar reda på det, eftersom Sverige har medvetet att man deltar i targeted killing. Har svenska soldater också begått folkrättsbrott genom utomrättsligt dödande? Nu sa Tone Tingsgård på direkt fråga att ja, det ligger inte på utredningen att
döma ut om det begåtts brott. Och naturligtvis är utredningen ingen domstol i juridisk sak. Men man måste klarlägga vad som har hänt. Har Sverige deltagit i targeted killing på så sätt att det finns starka misstankar om utomrättsligt dödande, så måste det naturligtvis tas upp. Mandatet i en sån här counterinsurgency går utöver det här bara upprätthålla säkerheten som var FN-mandatet. Man måste svara på, överskred NATO och ISA på den här Sverige FN-mandatet? Det finns en mängd andra frågor. Sverige hade tidiga förbindelser med USA, diskussionen om att ställa upp med militära experter innan riksdagen tog beslut om att det skulle vara där. Vi vet inte om vi skickade sådana experter. Det här måste man också reda ut. Innan några beslut togs så var det uppenbart att man förde ganska långtgående samtal med USA. Det finns alltså underlag med de här 27 undertecknarna och med föreningen Afghanistan Solidaritets egen vitbok och med Svenska Afghanistan-kommitténs skrivelse i utredningen. Och det är viktigt då att man säger att nu förväntar vi oss att utredningen gör sitt jobb. Nu gäller den här utredningen 2014 och vi vet att kriget fortsätter. Det fortsätter utan FN-mandat, men när NATOs Resolute Support Mission, Sverige deltar med 30-tal militärer i den. Och det är alltså utan en folkrättslig grund. Nu skulle det här vara slut med det här året. Det skulle börja trappas ner redan förra året. Den här NATO-styrkan drygt 10 000 man, huvudsakligen med amerikanska soldater. Nu har Obama skjutit upp tidsabellen för tillbakadragandet. Och i juli beslöts att huvuddelen av styrkorna ska vara kvar till slutet av 2016. NATOs toppmöte i juli antog en ny plan för NATO i Afghanistan. Ingen minskning av styrkorna under det här året. Fortsatt finansiering av afghanska armén till 2020. Fortsatt långsiktigt åtagande från NATO under obestämd tid. I år har antalet amerikanska flygattacker under juli månad var högsta någon månad sedan 2013. FN rapporterar högsta antal civila offer första halvåret i år. Sen mätningarna startade. Kriget fortsätter att oförminska med fruktansvärda offer. Nu kommer den här rapporten läggas fram sista november i år av Tone Tingsgård. Den här måste granskas kritiskt av alla. Vi ska ställa kravet på att den ska vara objektiv och visa sanningen. Men den måste granskas kritiskt. Det blev alltså ingen oberoende kommission, det blev en tjänstemannautredning. För det ska den inte avfärdas och man ska inte angripa den. Vi får utgå från att de känner krav på oss att göra ett riktigt jobb. Även om det här kriget nu fortsätter så har krigsmotståndarna vunnit slaget om optimismen. Får vi numera stå upp och försvara det här kriget?